Du gasar för mycket, förstår jag. Det är mer... Vänta. Det är mer kopplingen du styr. Och nu ska jag stänga av blinkersen här bara. Ja, den stänger av. Den är liksom... Mm, så, ja. Det är... Vänta. Min man blir så arg. Åh, gud. Åh, nej, förlåt. Vad görs jag? Vi sopar upp det, frun. De rika minsann inte riktigt kloka. Hon blev sjuk av sorg. Deras äldste son dog när jag var 13 år. Stelkramp. Det här är riktiga grejer, pappa. Vilket äventyr det här ska bli. Vad heter den sån där som du har runt halsen? Bolotai. Bolo. Bolotai. Det är lite... Nej, men lite cowboy. Sådär. Ja, kanske. Men det är fint. Nej. Hej, hej. Nej, usch. Det här var... Det var till geggigt. Du, var jag lite hård nu mot honom kanske? Nej, för fan. Jag tycker jag går bra med lite krut. Du gjorde jättefint. Oh, kanske du skulle ha lite puss. Du jobbar väldigt bra. Jag tänkte på att du hade viktigare saker att göra kanske. Jo, men du. Om du kan ta telefonen en liten timme så där. För jag måste nämligen gå till kemtvätten. Ja. Det varit fel i morse när jag skulle hämta ut brallorna. Ja. Tack snälla Åsa. Nora är det. Jag lånade din tandborste innan när du låg och sov. Okej. Okay. Jag tänkte att... Jag vill inte att du skulle vakna upp av min dåliga andedräkt. Jag kan ha så himla dålig andedräkt på morgonen. Ja. Hej då.